be bad to you. You need a good girl to blow your mind. Would get a ride in the engine, I could go. Batman, Robin, and Bang Bang, cocking and Queenie, get dominant, prominent. It's me, Jesse, and Ari. If they test me, they sorry. Riders look like a Harley, then pull up in this Ferrari. If we hanging, we banging. Phone ringing, he slanging. AD karaoke night, but get the mic 'cause he's singing. B to the A, to the N, to the G to. B to the A, to the N, to the G to. Say anybody could be good to you. You need a big. Ja, men det här är ju löjligt att inte ha en... Jag har sån oerhörd respekt för dig och din sångteknik nu framöver. Du är liksom som en bergsklättrare med en raket på ryggen. Det bara åker upp sådär. Jag känner inte för att klaga, för sången och din utveckling där är helt fantastisk. Det jag skulle vilja lägga till med lite konstruktivt, det är kanske att du kan börja ta ut dina gester mer på scenen och våga det. Liksom. Mm. För att sången är där... Check in the box. Men nu måste du bara utnyttja mer hela ditt vackra du, så att säga. Mm. Ja, och då skulle jag vilja följa upp på det Bagge säger. Du är superskicklig sångerska, bara så jag har tickat av det. Men ni är alltså... Hur många är ni kvar i tävlingen? Sju. Tanken är att man också nu ska visa att man har utvecklats från sin första audition. Mm. Nu har du en stor scen här som du inte tog tillvara på ikväll. Mm. Ja, jag tycker du tog tillvara på scenen. Fantastisk. Och du säger ju själv att du nyss har upptäckt hur kul det är att röra sig och att du börjar känna dig bekväm i kroppen. Jag tycker att det syns. Baby steps. Men för mig, 100 poäng. Thank you. Och jag kan absolut säga att om jag minns sången och din rap på audition, vet, det är en otrolig utveckling sen dess. Underbart att se. Sen vill man såklart ha ballonger och trapetser och allting på scenen. Det har vi inte just nu, men du gör vad du kan. Och det här är skitsvårt och du är jättebra. Tack så mycket. Hur känner Stefan Lina?